Detta program presenteras av Kopparbergs Bryggeri. Det är jubel på Valhalla IP för det är seger för Kopparbergs Göteborg FC mot Linköping. Den här gången med 2-0 målskytt Linnea Liljegärd och Sara Lindén. Vi börjar med att kolla med Linnea Liljegärd vad hon tyckte om matchen. Linnea, vad säger du efter 2-0 mot Linköping? Det var så otroligt skönt. Det satt hårt inne idag igen och jag tror att publiken svettas när de kommer på våra matcher. Så att, det var riktigt skönt. 78:e minuten, då höll dig du framme. Ja, äntligen. Både för oss kanske i denna matchen men för mig personligen. Jag har inte gjort mål på, tror det är 5 matcher eller någonting. Och det har satt sig lite i huvudet. Men ja, denna gång kunde jag inte missa när Jompa drar lite brassefinter ute på kanten. Och då står jag bara på mållinjen där. Så en riktig forward ska göra. Du, hur ser du på matchen som sin helhet? Första var ganska trevande tycker jag. Alltså vi känns som vi känner lite på varandra och kanske satt lite i benen efter lördagsmatchen här i kuppen mot dem. Sen säger vi till varandra i halvlek att vi har avgjort det i slutminuten förr och vi kan göra det igen. Och så sa vi också att de har ingenting att spela för, det är vi som har någonting att spela för och vi ska visa det nu. Och jag tror att det var det som blev avgörande till slut. Tar ni upp kampen om med lagen där uppe? Ni hänger kvar, ni hänger på. Ni ligger precis bakom Tyresö på sämre målskillnad bara. Ja, vi hänger kvar i alla fall. Det går lite upp och ner liksom. Ena dagen ligger man 2 och sen halkar man ner till 5 igen. Och nu tror jag vi ligger 3 igen va? 4, ja. Du ser, det är sjukt jämnt men det är också fantastiskt kul att damallsvenskan är så jämn och intressant. Sara Lindén, 2-0 gjorde du i slutet på matchen, gjorde ett bra inhopp. Hur såg du själv på det där? Nej, men det kändes bra. Jag kände att jag hade mycket energi och vi hade väldigt mycket boll när jag kom in. Så det var bara att köra på. För övrigt, hur tycker du den här matchen var jämfört med cupmatchen? Jag tycker det var ganska likt. Det känns som att vi hade varsin halvlek även den här matchen. De kanske var lite starkare i första men i andra tar vi över tycker jag. Och gör också 2 mål och vinner matchen. Så. Vad är det som gör, tycker du, att ni växer in i matchen och kan vinna? Ja, det är svårt att säga. Jag tycker vi får igång passningsspelet. Vi missar inte slår inte bort lika många passningar som vi kanske gör i första. Och de kanske blir lite trötta och sådär. Ja. Berätta också om ditt mål förstås. Ja, det var Eken där som gör en riktigt bra djupledslöpning och får bollen av Dala tror jag. Och spelas snett inåt bakåt så det var bara att lägga in den.